Ja, oh, här har vi ju Guns fantastiska julbord. Oskar, vad tycker du om den här maten? Jag är inne på min fjärde omgång nu och jag är inte mätt på länge än, för jag... det är ju fantastiskt gott det. Vilken är din favoriträtt på det julbordet? Skinkan, sillen, äggen, varma brödet. Ja, oh, nu har du sagt allt. Nej, laxen också. Och laxen också, ja. Yes. Ska vi se om det är något trevligt folk här borta då? Ja, Hillevi, vi skulle vilja ha en liten snapsvisa. Kan vi ta en liten snapsvisa? Du som kan ta tonen. Hej, kom till gubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, kom till gubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara.